la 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 la. Tjena och välkommen tillbaka till Agnes TV. Jag kom hem till Eskilstuna igen och jag, som ni kanske har sett, jag vet inte, men jag har i alla fall fått hem den här nu. Jag köpte den direkt på nysläppet igår 4 juli klockan 10.00. Jag stod inte bänken utanför Systembolaget 10.00, där det var när jag skulle ansluta till ett tåg där. Så passade jag på. Så ser den ut. 100. Liksom bara. Jag är inne i folktro och sådär. Jag är inne till ett jämt stugeri som är i anslutning här där jag var i jämt stugan. Svensk hantverksrörelse på 5,8%. Huldran, skogsrået, skogsprun eller vittran. Alla namn är hennes. Skogens härskarina och rådare över de vilda djuren. Kan få det att gå vilse i skogens djup. Men är god och vänlig mot den hon fattar tycke för. Förråder du hennes goda vilja blir hon arg och farlig. Har du träffat henne någonstans i Jämtlands djupa skogar? Ja, det är inte jag. Men vi ska se. Är inte den här god, då tycker inte huldan om mig. Och då är hon farlig. Låt mig se. Sådär. Innan jag fortsätter med det, då ska jag läsa till på bolagets hemsida. Den är kanske 29,90. 5,8% som sagt. Huldaromatisk smak med tydlig väska. Inslag av passionsfrukt, ananas, grapefrukt, sockerkaka och talbar. Alltså talbar, passionsfrukt, ananas. Oj, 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 här händer grejer. En modern India Pale Ale med tydlig humlekaraktär som passar lika bra till vardag som till fest. Oh, en skvämp inte över. Ah, vilken fin färg. Vilken citrusfärg den har. Oj, oj, lite ananasfärg. Oj, vad fin den är. Oj, oj, oj. Här har vi grejer. Här har vi grejer. Så, fint. Här har vi. Oj, vilken färg. Vilken fin färg. Oj, oj, vad snyggt. Herregud. Så där. Jämtland. Trivs man inte här så vet man bara olag. Trivs man inte här kan man inte vara riktigt frisk. Och det håller jag fan med om. Trivs man inte i Jämtland så kan man dra åt helvete. Hashtag Jämtlandshundra. Ja, okej, jag ska försöka med det. Jag tar in det sista här också. Oj. Ja, kör så det här var riktigt. Ja, där kom det lite grann. Helt jävla nytt glas. Kanon! Ananas. Sockerkaka. Passionsfrukt. Och den är så tydlig. Vilken humle! Alltså vad är det här? Jag måste reda på den här brittiska malt. Gör de inte det, då är jag glad. Riktigt jävla glad. Jag tror de har tänkt på mig när de gjort det här. Om det här går igenom. Åh fan. Och den är nästan juicy. Den är opasteuriserad och ofiltrerad som du ser. Men den är ju nästan juicy. Jag längtat efter. Ja. Ja, bäsk. Lite jobbigt där, men frisk samtidigt. Bäsk, frisk. Ja. Vilken god. Vilken balans. Vilken fruktig och citrustonad balans. Vad gör du med mig? Här är kanon. Och det är inte en överdrivet alkoholhalt heller. Det är såhär, väskan får mig att inbilda mig att alkoholhalten så stör. Men den är inte där. Den känns, men den är inte där. Topp. Kanon. Mm. Alltså, cooler beer. Det här ska du testa. Ah, och det bästa här är att jag har en till i kylskåpet. Och ännu bättre, jag har beställt en till i en annan beställning.
Jag chansade bara att jag är smart. Alltså, fy fan, fattar det här varit en lång burk. Och just det, apropå burk. Det här är Jämtlands Bryggeris premiärburk. De har alltid köpt flaskor. Så att, bra jobbat. Om de skulle ha gjort lite mer, alltså bara se på hur hundran är som karaktär, då skulle de inte gjort här frisk. Men det gör det inte, alltså jag är skriva så alltså, att det här är klockrent, alltså folk tror och gitt, alltså. Så jävla bra. Då skulle vi, jag skulle säga att de skulle göra mer än lite småjobbig porter eller en kanske en black IPA som tränger in för att det ska jävlas, vilket hon gör. Så att jag tycker det här är det skulle vara en tanke liksom, med namnet så. Men ja, men det finns en massa som är baserat på ingenting, alltså. Jag vet inte om typ, det är någon som heter Balder, och Balder är ju för vara en gud som står för ljuset eller liksom där. Då skulle det vara en ljuslager eller en vete som är stinkt i färgen på en ljusare färg. Men det här är... ja, så att det här var coolt. Men jag är jävligt glad att det här var en IPA. För när jag såg att de bara skulle släppa den, och det såg jag på hunden, bara... ja, vad fan, folk tror att han var bra. Så jag bara, ja, men jag bara nästan tog för givet att det skulle vara en IPA. Och så var det ju det också. Så det här är... det är så lätt, men lite beska. Lite dryg, men tycker om det. Sticker tänderna på ett behagligt sätt. Det tonas ner av det här stickandet ganska omgående. Frisk, fruktig, citrus, ananas levererar i doften mycket mer än smaken. Jag skulle nästan säga till mango också. Jag tycker att det är på den här passionfrukten ändå där och gräver lite, tycker jag. Vilken höjdare. Alltså det här, jag har ju varit skeptisk i Jämtlands Bryggeris brittiska malt, men att jag inte tycker om det. Och det är inte det jag säger. Det är inte dig, det är fel. Det är mig. Så jag skulle säga att det här är ett upplyft. Deluxe från Jämtlands Bryggeris. Vilken pärla alltså. Fantastiskt. Och släpps liksom i början av juli. Sommaren är ung. Jag kan inte säga att den slår göjvet heller, för det är ingen IPA. Kategoriskt sådär. Det kan jag inte heller säga. Men den här har en liten topp som är lite klarare. Lite som jag beskrev andra gången jag drack göjvet från Gårdsbryggeriet. 65 från. Och det går inte att jämföra dem. Men jag tror jag sa i den andra videon att jag vill ha lite skjuts. Och det är det den här ger som jag letar efter. Den har ju toppet i gud. Men jag, alltså, det är kärlek, det är gud och det är hundra. Det är fem, alltså fem av fem alltså. Den har allt. Däremot kan jag tänka att den här inte riktigt går hem om ett halvår när det är kallt. Inte på samma sätt. Det funkar, absolut. Det tror jag. Men jag tror inte smaken kommer ge som det gör nu i solen här. Och jag har ju varit borta i Jämtland i tysthet i en vecka. Nu kommer jag hem, det är byggarbetare i huset bredvid. Det är folk som gapar, det är folk som åker runt här och bilar. Och jag fungerar roligt, för jag har ju varit borta i lugn och ro nu i en vecka. Så, men det förstör inte. Det är... ändå, jag stör mig på att det är så att jag är ovan nu efter en vecka. Men det här, alltså om inte ens det jag påverkar. Vilken jävla pärla. Sådär, jag tänker fortsätta njuta av det här nu och sådär. Så jag säger 5 av 5. Tack igen för att jag har hypat den här och väntar på att... sen det kommer bli en flop för att jag hypar. Är du med?
bevis på att det var gott. Men den slog ju rakt in och även liksom innehåll, passion, halpa, kom igen. Det är ju klockrent. Så att jag avrundar nu. Men innan det, jag kommer att klippa in som en bonus min musikvideo till Fades låt 100 som jag gjorde för ungefär 10 år sedan med mina vänner Jeanette och Micke. Där Jeanette spelade 100, jag spelade den första som blir som lockas av henne. Och även Micke är med där. Han är mest bakom kameran, men han är med. Så att jag bjuder på den också, så att får ni se den också. Skål på bussen. Ut i månens sken, var är jag kommen, var är mitt mål? En själlös blick, jag lägger mig till ro. Saknar och sorg, det fyller mitt bröst. Ut i dimma jag ständigt går. Ut är jag född utan endaste vän. Förnedrad och utan bevo min lag. Men du kom till mig, du utan fattar mig. Tog för mig fan och vann en höj. Fränt och ren. Var tog du vägen, du fagraste mö? I skogens väsen jag vet att vem du är. Så går dagar till skymning och natten slukar allt den på. Ligger här